23. The example put two tall sudana at 3% of first toilet plus 20% of the under toilet a little med. 25. Oisan. Yado. But are 20% of a tall. 3%. 20. 3% of then at 5. Shugi 3% of then at 4. Eller 50 igen då. Of then at 5. Eller 100. Ah, precis. Jag kan tänka. Okej. Jag kan tänka. Jag kan det 50. Det blir så här med 10% är 0,010 adderat med 100 kanske. Ge ett exempel på två tal sådana att 10% av precis 0,20. Det ska vara 25 säger det. 10% är 50. Om vi dividerar det med 10 så får jag 5 här. Och här får jag 20. Och det är 25. Vad bra. Där är vi redan där. Ja, ni kan väl ja, finns det mer? Finns säkert. Vad säger eran? 22.43 150 och andra talet är 50. Okej, ska jag titta. 150. Multiplicera med 0,10 addera med 50 multiplicera med 0,20 så 15 ja precis och den här 10% blir 20% blir 10 så, det är också 25, det är bra. Nu har ni två. Finns det mer? Kan vi ta 200 då? 200 multiplicerar med 0,10. Då har vi. Vidare med 10. Då har vi 20. Och 20% av. Vi behöver bara. 5 då. 25. Multiplicerar med 0,20. Det här är 5. Bra. Då har vi 25 där redan. Bra. Så har vi. 200. Vi har 50 och 100, eller 150 och 50, 200 och 25. Ja, kan ni väl leta efter några till om ni har tid.